Jag är psykolog i min grundutbildning, har jobbat många år kliniskt, både privat och offentligt. De sista åren blev jag väldigt intresserad av verksamhetsutveckling. Helt enkelt utifrån att där jag var fick patienterna olika vård. Vi kunde inte lämna riktigt besked till dem om vad saker och ting skulle hända. Och vår arbetsmiljö, vi tyckte den var rätt så tråkig. Så det var väldigt mycket utifrån hur kan vi göra detta bättre, och så mitt intresse väcktes för detta. Och sen några år tillbaka så har jag förmånen att jobba centralt med detta på sjukhuset i Lund och Malmö. Sen har jag en gång i tiden, jag tänkte på någon som pratade om föreningsliv och så här tidigare, också varit förbundskapten. Och jag kan säga att kombinationen av idrottspsykologi, idrott och psykologin, klinisk sjukvård, är fantastiska guldgröna för mig varje dag. Och det var lite om mig. Ja. Och jag heter Susanne Magnusson och arbetar som enhetschef på cytostatikamottagningen. Och det är tillhör Skånes onkologiska klinik på sjukhuset här i Malmö. Jag har alltid jobbat i sjukvården sedan jag var 17 år och utbildat mig efterhand. Och jag har min grundutbildning är sjuksköterska. Jag brukar säga att det är ett yrke som jag har lämnat. Jag jobbar nu med ledarskap. Och chef har jag jobbat som, sedan 97, och lite innan dess också, men 97 kan man säga, och det har jag fortsatt med. Och vi tänkte ta med er på en resa här idag egentligen, utifrån Lean Ledarskap. Vänta, finns det? Vänta. Ja, du måste trycka, vi har team av det. Ja, men jag har vi ska ta på en resa utifrån den här rubriken, Lean Ledarskap, finns det? Och om det finns, vad är det? Ja, naturligtvis så finns det massa olika åsikter om det, men vad vi kan referera till eller vi pratar om idag, det är våra egna erfarenheter som vi har och vår syn på det. Och här har vi lite olika begrepp som Susanne kommer att vandra er igenom längs med den här resan. För att så småningom kanske eventuellt om ni vill hamna på en workshop där borta. Och som ni säger så skiner solen alltid på den här stilen. Det är jättebra, eller hur Susanne? Absolut. Lean ledarskap, det handlar mycket om våra flöden och vi har pratat om det under dagen på olika sätt. Vi jobbar hela tiden med att försöka effektivisera och förbättra våra flöden. Vi försöker titta på det vi gör och försöker också ta bort saker som vi ser inte är så värdeskapande för patienten. Det som vi kallar för slöseri då. Vi jobbar också med kvalitet, som också är ett ledord i detta. Och det handlar om att vi ska göra rätt saker. Vi ska göra rätt från början. Och det ska vara av god kvalitet, det som vi företar oss. Du, innan du trycker vidare där bara. Ja. Så tänker jag att vi har ritat upp här innan. Detta är ett isberg, det har någon annan pratat om också här idag. Och vi jobbar väldigt mycket utifrån detta. Vi kommer inte här kunna prata om vad är liv för någonting och hur tolkar vi det. Men en bild som vi vill att ni tar med er och gärna har för ögonen nu när Susanne pratar är just det här isberget. Många som vi möter och många gånger så stöter på lin och då tycker man att det är ett verktyg. Det är en A3, det är en lintavla, det är en värdeflödeskartläggning. Eller så här. Och det är de sakerna som är lätta att se och på ett sätt lätta att implementera eller ta med sig. Men sen när vi pratar om Lean så pratar vi också om allt det som finns under isberget. Och som vi också har berört lite här idag som handlar om kultur. Vad har vi för kultur? Vi pratar om en stor utmaning att byta ett mindset från mycket mer resursoptimerat till precis det du säger att flödesorienterat. Och det är en väldigt, väldigt stor utmaning för vi fostrade allihopa i stort sett i det här andra sättet att se på vår verksamhet och det vi gör. Så det handlar om ett mindset-skifte. Det handlar om att jobba med, utifrån värderingar. Sjukhusets värdering i alla fall hittills, respekt för människan. Och det ska ju genomsyra allt som vi gör, alla beslut vi fattar och de saker som vi eller i det dagliga mötet. Det får också väldigt stora konsekvenser och påverkan på ledarskapet. Som handlar mycket om det som Susanne ska prata vidare om här också. Men också på medarbetarskapet. Där vi har liksom nästan två jobb. Det ena är att
vara bra på vårt yrke, men det andra är att vårt flöde, våra processer där vi finns, att hjälpa till att förbättra dem hela tiden. Så den bilden kan ni ta med er, och så ha de öronen på när Susanne pratar. Det handlar om att dagligen träna. Vi måste träna, som Maria sa här, våra mindset. Vi måste träna oss i att tänka nytt. Träna oss i att hitta nya arbetssätt och hitta nya gemensamma arbetssätt. Och det ska vara bra arbetssätt. Mitt jobb är också att efterfråga de här arbetssätten. Att när man har kommit överens om någonting, att det är det som gäller. Följer vi de arbetssätten som vi har kommit överens om? Eller gör vi det inte? Och varför gör vi inte det? Att man försöker titta på det. Och hela tiden så är det för att hitta då det som vi kallar för avvikelser och strul. Det som inte fungerar för flödet. Och när jag säger avvikelser, och här är kanske mycket människor som vet och tänker på vårt avvikelsesystem som vi använder oss av i sjukvården. Och det är inte de avvikelserna, utan avvikelser från den planen som vi har kommit överens om. Jag ska ge stöd. Ge stöd genom att ställa frågor. Ställa frågor så att medarbetarna själv kan komma fram till olika lösningar på problem. Eller förbättringar. Och det gäller att utmana, precis som Maria också nämnde här, att gå från resursoptimering till flödesorientering. Vi är intresserade av resultat. Men den här snurran ska vi fortsätta att prata om sen i vår workshop. Respekt för människan är alltså vår värdering och värdegrund på sjukhuset. Och det handlar om att man har respekt för patienten. Och vi säger ibland lite så, patienten i centrum. Men det är inte alltid bara det, tänker jag. Eller det är alltid det. Men det ska också vara när jag inte själv... Alltså det ska alltid vara, inte bara när jag själv vill. Eller när det passar mig. Jag ska alltid ha det synsättet. Patienten i centrum och respekt för patienten. Vi hör många gånger, jag vet inte om ni kan känna igen det, men vi jobbar alltid med patienten i centrum. Så länge jag får göra som jag alltid har gjort förstås. Det är den utmaningen. Att utmana det tankesättet, det förhållningssättet. Jag kan dra en parallell och det var... Hör ni mig när jag tog ner den? Jag jobbade på någon annan arbetsplats där vi också jobbade med Lean och där vi hade patienten i centrum och... Och det här med respekten för människan. Då hade vi, det var en vårdavdelning. Och på en vårdavdelning så skrev man in patienter. Alla patienter som skulle skrivas in kom på förmiddagen. De kom klockan 10, de blev kallade till klockan 10. Men vi skrev aldrig ut patienter förrän på eftermiddagen. Och då tänkte vi, började vi fundera på det här. Vad är det för respekt mot patientens tid? Är det tid att man ska komma och sätta sig på sjukhuset och bara vänta? Så det gjorde vi att vi ändrade på vårt utskrivningsflöde. Så vi skrev inte in förrän vi hade skrivit ut. Så det blev jättebra. Men det handlar också då om respekt för medarbetarna. För varandra. För hur vi bemöter varandra. Det handlar också om vår arbetsmiljö. Och det är också chefens arbetsmiljö. Och att leda mot Lean kan vara jobbigt ibland. Det ska jag vara ärlig och säga. Men det är jätteroligt ändå. Även om den bilden kanske illustrerar det precis. Det tar tid. Och du jobbar genom andra. Och det kan vara oerhört frustrerande ibland. Och ibland vill jag gå ut och göra saker själv. För det går mycket fortare. Men det blir inte så bra, för det dödar kreativiteten. Så det är där jag får liksom, där utmanar jag mig själv att hålla tillbaka det och gå ut och träna och ställa frågor istället. Så att jag på så sätt leder mina medarbetare fram. Träning handlar då om att se sin verksamhet med nya ögon. Och det gäller oss alla.
för den som är chef och för medarbetarna. Och vi, oj, jo. Jag ser två bilder här, därför lägger jag. Det gäller att vi ska förändra vårt mindset. Att ändra tankesättet, att komma in i andra banor, att tänka lite nytt. Se möjligheter. Vi tittar på vårt flöde. Där vi försöker att jobba bort köer, exempelvis. Vi tittar på vår kvalitet. Och kvalitet kan vara att förbättra tillgänglighet. Vi jobbar med ständiga förbättringar. Och det är också en utmaning, faktiskt dagligen. Att träna medarbetarna i att de här arbetssätten som vi har jobbat fram och kommit fram till, att vi ska arbeta efter dem lugnt och metodiskt, höll jag på att säga, men att alla ska göra likadant. Det är en vinst i det. Vi ser det här med avvikelser och strul, att det är bra. Och det finns faktiskt ingenting som är så roligt, höll jag på att säga, när man står på ett möte och någon medarbetare säger: men det är ju slöserier. Detta är någonting som inte är så bra. Och då ser vi, vad kan vi göra åt det? Och det är skoj. Den här modellen jobbar vi efter. Våra resultat, de är konsekvenser av de metoder och arbetssätt som vi använder oss av. Och om vi får dåliga resultat, så tittar vi på de metoder och arbetssätt som vi har gjort. Då går vi tillbaka till det. Och så ser vi, gynnade detta vårt flöde? Var det kvaliteten vi gjorde? Och stämmer det med våra värderingar, respekt för människan? Och våra värderingar, respekt för människan, den genomsyrar liksom hela vårt arbetssätt. Är det något som är där? Nej, nej. Det finns så mycket kultur på våra arbetsplatser som styr oss. Och många gånger så säger vi att det sitter i väggarna. Sticker kanske ut hakan lite, men jag tycker det sitter här mellan öronen faktiskt. Och har du varit chef på en avdelning länge, så är det din kultur som är satt på avdelningen eller en arbetsplats. Den här bilden säger inte er så mycket, men detta handlar om vårt bokningssystem på vår arbetsplats. Och när jag kom dit och såg det, så såg jag genast förbättringsmöjligheter. Så detta är 2014 alltså? Ja. 2014. Ja. Det är ett väl fungerande arbetssätt, höll jag på att säga, men ett arbetsmaterial. Men det finns ju säkert bättre, och de som då är mer effektiva. Och kanske också mer patientsäkert. Jag vet inte. Men det är då en utmaning. Jag skulle kunna gå in och säga, här ska vi byta, vi gör så här, det finns de här systemen, vi köper det. Men det blir inte så bra. Det tar lite längre tid att få med medarbetarna och få dem att kanske säga att detta inte är det bästa. Och sen så handlar det också om att träna, och där är du, Maria. Ja, vi tränar i arbetsgruppen. Vi har både teoretiska diskussioner och kopplar det också till det praktiska i vardagen. Och ibland gör vi det i arbetsgruppen, och ibland så får vi ta in konsulter som Maria då, eller ta hjälp av de som är mer kunniga på sjukhuset. Som hjälper oss, som tränar oss, som utmanar oss för att vi ska gå vidare. Och det är så, jag är med här också, och för den här delaktigheten, att som chef är delaktig, man ska inte ta, alltså det är oerhört betydelsefullt. Jag hör och har hört flera enheter, och någon var inne på det idag, att ledarskapet var otydligt, för man visste inte hur man skulle göra.
om jag som chef inte är med, om jag liksom inte ställer upp och gör de här sakerna, utan jag bara säger till mina medarbetare att detta här är viktigt och ni kan göra det, så. Och jag går för att jag ska gå på ett möte. Alltså jag får ingen trovärdighet. Jag måste sitta med. Jag måste vara delaktig. Och det, jag tror jättemycket på det. Och jag har sett att det är effektfullt. Mycket roligt arbete. Mm. Visualisering är något som också är bra. Jag vet inte hur ni jobbar med att visualisera saker, men i vår verksamhet så har vi gjort det här flödet. Och det är ett värdeskapande flöde har vi då försökt att titta och analysera. Vad är det vi gör? Det är ju så att vi har olika förmågor som personer att ta till oss information. En del ser bilder och kan lyssna och ja, det går smidigt. Jag har ett annat exempel från en avdelning där jag började jobba. Då hade vi morgonsamling. Och då satt där en person, vår samordnare, med ett papper. Och så satt alla vi andra runt bordet. Och vi var säkert en 10-12 personer. Och då läste hon upp hur patienterna var placerade på avdelningen. Och så säger hon då, ja, och ettan flyttar vi till trean och fyran två går till rum fem, alltså så. Och det blev jätterörigt för många, alla hängde inte med. Och vänta nu, vad sa du nu? Vem var det nu där? Och så skulle nya patienter komma in. Och det förändrar vi genom att vi tillskapade en patienttavla. Och sen hade vi morgonsamlingar ute. Delaktigheten hos medarbetarna är också en förutsättning. Och det handlar också om delaktighet, för att det är ett krav att man ska vara delaktig. Och det är alltid bra när medarbetarna kan få komma med förslag och själva delaktiga, för då är det också svårare att säga, att förkasta saker. Det är lättare att ställa upp något som man som grupp har kommit fram till. Här är, ska jag snabbt dra igenom denna, en pulsmötestavla som den ser ut när jag började. Jag ärvde det här. Då var det den som var chef, och det fick jag överta då, att hålla i pulsmötena. Personalen kom med strul och avvikelser för sådana saker som inte fungerade. Och då förväntade man bara att jag skulle ta hand om det. Idag har vi utarbetat så vi har pulsmöte två gånger om dagen. Jag håller ju dem också, men det har också skapat vi har mycket mer engagemang och delaktighet idag. Pulstavlan skulle också vara en förbättringsarbete. Men vi har skapat en separat förbättringstavla. Och den håller medarbetarna i. Oftast, ska jag säga. Det händer att jag gör det, men det är oftast de som gör det. Och likadant här, jag är alltid med för att, ja, för att peka på att det är viktigt. Närvaro. Ett närvarande ledarskap bygger på närvaro, både fysiskt och mentalt. Och där, den första bilden, hade jag mitt rum. Det var bakom två dörrar långt bort i korridoren. Förvisso lugnt och skönt, men jag blev aldrig störd och hade ingen kontakt med mina medarbetare. Nu sitter jag med mitt på avdelningen. I händelsernas centrum, där kan jag lätt gå ut. Jag finns till hands, jag är tillgänglig, kan stödja, gå ut och hjälpa till. Inte i det arbetet, men som i mitt ledarskap. Och lean ledarskap, det kräver uthållighet. Dag efter dag så gäller det att mala på. Detta har vi bestämt. Så, ge inte upp. Det är väl det som är mitt budskap i detta. Du är ju förebild som ledare, och de gör ju som du gör. Det kräver också mod.
mod att förändra. Du ska ha tillit till dina medarbetare. Var prestigelös. Våga fråga. Våga be om hjälp. Säg, det här tycker jag är svårt. Hjälp mig. Det funkar mycket bra. Ha en övertygelse. Visa övertygelse. Visa att du tror på det ni gör och det ni ska till. Och var tydlig att när beslut som ni har fattat inte efterföljs, ge inte upp. Gå på. Visa. Acceptera inte att inte beslut hålls. Och ja, resultat som jag då har sett. Det är att arbetsmiljön blir bättre för alla. Det är roligt att vara chef. Man kan påverka arbetsmiljön. Det kan bli en arbetsglädje i arbetslaget. Patienten får glädje av det. Och jag har också hört att patienter kommer och faktiskt har sagt, vad har ni gjort? De vet inte vad vi har jobbat med, men de har märkt att något har hänt. Och där har vi snurran igen. Ja, lite så. Så det är en väldigt liksom så här, crash course i lean ledarskap. Vi tycker att det är skillnad. Den stora skillnaden på, som vi ser, traditionellt ledarskap och lean ledarskap, det handlar om att man har kopplat in. Kvalitet har man alltid jobbat med, men vi har väldigt, väldigt sällan jobbat med själva flödena. Och titta på helheten från där till där. Så kan det variera. Vi kan ha ett flöde i misshantering, men vi kan också ha en från akutmottagningen till patienten. Gå till kommunerna för hemvård. Så det finns olika flöden på olika nivåer. Efterfråga arbetssätt är också en sån sak som skiljer sig mycket. Vi pratar lite om standards, överenskommelser och så. Och det är vi, om vi inte vet vad som är rätt, hur ska vi veta vad som är fel? Kan man ju fundera lite på om vi inte har kommit överens. Sen är det inte standard huggna i sten, utan de är hela tiden under arbete. Av de som gör jobbet, de som är längst ute och kan det så att säga. Den här kommer vi att fördjupa på vår workshop. Och jag ska också säga att vår workshop kanske kommer att se lite annorlunda ut. För vi tänker att fortsätta utifrån hur-temat. Så vi kommer faktiskt att utmana deltagarna på workshopen. Det är helt tryggt, helt säkert. Era försäkringar räcker och täcker allting som vi ska göra. I promise you. Men ni får ett litet leksinne och ha ett open mind. För vi ska försöka genom att praktiskt försöka illustrera sånt som är så svårt och osynligt. Så det ska vi försöka jobba med under vår workshop. Ja, och vi kommer att ta grund i det och i vårt isberg. Där jag också har fyllt på efterhand saker som Susanne har pratat om här. Som vi får ha lagt in. Och jag måste bara ställa en fråga till dig. I allt detta du har jobbat med. Du har ju halverat sjukskrivningsgraden på dina anställda. Mindre övertidsuttag. 50%. Vi ser resultat på sjukhuset där vi kan titta på IVA-arbete och sånt. Där överlevnaden efter att man ligger inne är oändligt mycket bättre nu sen några år tillbaka än man har varit tidigare. Så att detta ger resultat både för medarbetare och för patienter. Och jag skulle bara sist här då fråga, om du skulle säga hur mycket jobbar du med vilket, om du skulle procentsätta? Procentsätta? Alltså helt klart är det ju mest i undre delen, ja. 80, 20, kanske. Mm. Och sen påverkar naturligtvis de olika varandra. Ja. Så det var väl allt för oss. Tack. Ja.